Mitt namn är Per, jag är 33 år. Jag kommer från Gotland. Jag är yrkesväxlare helt enkelt, från ingenjör till hud- och spa-terapeut. Dels har jag jobbat inom industri ganska mycket och så. Jag är ju utbildad inom teknik då, som teknisk, inom teknisk design, som ingenjör. Men det, jag har väl typ känt att det egentligen aldrig riktigt var för mig, utan att jag har egentligen alltid varit väldigt intresserad av typ hälsa, träning, näringslära, få folk att må bra. Och då till slut så, när jag såg att den här utbildningen dök upp typ yrkeshögskola för hud och spa, så kände jag att det var ett grymt första steg. Först gör man ju bara en formell ansökan. Och sen så blev man intervjuad. Och efter det så var det då ett särskilt prov som jag fick göra, ett antagningsprov. Sen tog det några veckor innan vi fick svar. Och så fick jag veta att jag hade kommit in. Och då valde jag att följa det och kom in. Sjukt skoj. Det finns uppoffringar. Både tidsmässigt, det tar ju 1,5 år och så ska man jobba upp sig inom det här yrket en stund och så. Jag har väl rent ekonomiskt lagt upp det lite grann så att jag kan gå den utbildningen. Men sen så kom jag också där med omställningsstudiestöd via CSN. Och det var definitivt ett, för mig i alla fall, typ som ett tecken att oj, jag kan få 80% av min förra lön liksom typ. Och samtidigt yrkesväxla. Så det kändes ju grymt, så det var definitivt en faktor för att kanske testa och byta bana. Jag tycker nog faktiskt att yrkeshögskola är ett säkrare val liksom, om man vill jobba och vara säker på att man har ett jobb efter sin utbildning, för att man får så mycket inblick i jobbet som man faktiskt ska utföra. Om jag nu har gått i den här riktningen som jag verkligen tycker om, så det finns ju inga, det är ju ingenting som säger att det är omöjligt till att det här kommer grena ut ännu mer i kanske även andra typer av hälsogrenar som jag tycker är ännu roligare att följa liksom. Alltså, det blir fler vägar där som man kan gå och fortsätta och utveckla sin framtid liksom.